Det är alltså jag som är Simon, för den som inte vet det. Och det är fantastiskt roligt för mig att få vara här och hälsa på er på Youth ikväll. Jag hoppas att ni ska tycka detsamma när det här är klart. Men det är inte jag som är speciell egentligen, eller någon av de andra ledarna eller sådär, utan det är ju faktiskt att vi tror. Jag är helt övertygad om att Jesus själv är här. Det är därför vi sjunger så här. Därför vi liksom sträcker oss till honom, öppnar våra hjärtan, för att Jesus är verklig. Jag var 19 år när jag blev kristen, och då fick jag upptäcka att Jesus inte bara är någon saga som man läser om i kyrkan eller något sånt där, utan Jesus är på riktigt, Jesus är verklig, Jesus älskar mig. Alltså Jesus älskar mig, ursäkta att liksom, men jag måste bara få ställa upp och tänka på att han älskar mig liksom. Och att så är det verkligen. En rolig sak som hände när jag var ute och gick för ett tag sedan var att jag var ute och bad, pratade med Jesus. Det var på kvällen och så var jag ute och gick, och så gick jag bara, tack gode Gud. Och jag kände mig så här, jag blev så fruktansvärt inspirerad en gång, så här, lite så här överraskande. Så jag bara spratt till så här och gjorde en liten pirouett mitt på den där gångvägen, alltså där var på kvällen, och liksom bara skrek ut någon härlig bön, något utrop till Gud så här. Och så blir det sådär vän, och ser det en gruppe som har gått bakom mig typ kanske 30 meter eller bak, och så ser jag precis i ögonbrån hur han, jag hörde det, så bara han sprätter till så här, bara tvärvänder och går åt andra hållet, så jag höll på att skrämma livet totalt av den där stackars gruppen. Men det är roligt att gå med Jesus, hörrni. Det är fantastiskt att få lära känna Jesus och att följa honom. Det finns ingenting som är bättre än att få lära känna Jesus och följa honom. Det är min erfarenhet, och jag kan lova dig att det är så. Så om du är nyfiken på det, så fortsätt att söka efter sanningen. Om du är tveksam, fortsätt att söka. Sanningen tål alltid att prövas. Det tänker att vi kristna, vi har någon slags blind tro. Vi bara så här, jag måste ha en krycka att stötta mig på. Så att liksom någon slags liksom, stor nallebjörn i himlen som jag kan tänka liksom, krama mig när jag mår lite dåligt. Sådär liksom. Ja, så är Gud liksom. Vi behöver en krycka när jag mår dåligt. En del tänker att vi kristna har det så. Jag mådde skitbra när jag fick möta Jesus. Det blev bara ännu bättre då. Men sen är faktiskt så här också, du kan testa. Kan pröva att det är inte blind tro. Det är inte en motsättning till vetenskap och sådana saker. Utan du kan faktiskt undersöka den här boken. Du kan undersöka de argument som finns för att den kristna tror är sann. Det är vad jag gjorde fram i den resan tills att jag blev kristen. Nu är det inte det jag ska prata om, men jag vill bara säga det. Det finns ingenting bättre än livet med Jesus. Jag tänkte så här, att ni ska få hjälpa mig att förbereda min undervisning. Så ni ska få hjälpa mig att förbereda vad jag ska undervisa till er. Och då är det så här att ni ska få läsa en bibeltext. Jag tänker att ni ska dela upp er i små grupper. Och så ska ni få läsa en bibeltext tillsammans. Det är 11 verser. Och sen ska ni få svara på 3 frågor i era grupper. Att fyra. Förbli mig så förblir jag er. Liksom grenen inte kan bära frukt av sig själv om ni inte förblir vinstocken, så kan inte heller ni det om ni inte förblir mig. Ja, men grymt jobbat för dig. En applåd till er själva. Den här bibeltexten som ni har läst nu, eller som vi har läst tillsammans, från Johannes evangeliet kapitel 15, de första 11 verserna. Det är ju en metafor, alltså en bild som Jesus använder för att förmedla ett budskap. Det är ju inte direkt så att han menar att Gud är en bokstavlig liksom, trädgårdsmästare, att han är bokstavligen en vinstock, alltså ett vinträd, och att hans lärjungar, det vill säga vi, är grenar. Det fattar vi, det är en bild, en metafor. Och det jag vill säga lite grann ikväll till er, för att den här texten handlar ju om ett växande. Om vi är grenar som sitter fast med Jesus
Det är från honom vi får vår näring. När vi blir kristna så blir vi grenar på trädet Jesus, så att säga. Det är han som bär upp oss. Det är han som ger oss näring och allt sånt. Om vi är grenar, då finns det ju liksom underförstått i den här bilden också att Jesus tänker att vi ska växa, eller hur? Han tar en bild från växtriket. En gren sitter ju inte bara där. Om en gren inte växer, då är det ju en torr, död gren. Så en levande gren, en gren som sitter fast på trädet, på ett hälsosamt träd, den växer. Och jag vill stanna upp lite grann ikväll inför det här med att växa som person, växa i tro, växa som en kristen. Det finns mer än bara att säga ja till Jesus. När jag blir en kristen, när du blir en kristen, när du säger så här: ja Jesus, kom in i mitt liv, förlåt mig mina synder, jag vill ha en relation med dig, jag vill börja vandra med dig. Det är bara början på ett fantastiskt spännande liv. Det är bara början på en process. Bibeln kallar det till och med för att bli född på nytt, en annan metafor, en annan bild. Man blir född, men vad händer sen då? Jo, tanken är att man ska växa, att man ska mogna. Tänk vad tråkigt det vore om vi aldrig växte i livet, om vi aldrig utvecklades, om vi aldrig blev bättre på saker och ting, utan vi bara var någon slags liksom bebisar hela livet. Så bara, och så bebisar är gulliga och de behöver ju bara så får de mat och så får de liksom bajsa eller de säger samma sak till allting. Var de än gör så får de det på en gång liksom. Föräldrarna blir galna på nätterna, för de bara så här, men jag tänker vakna upp nu klockan 2 och bara, jag vill ha mat. De får ju allting på en gång, och så kan man ju tänka, men det vore ju nice, och bara, och så, jag behöver inte ta någon ansvar, jag behöver inte mokna, jag behöver inte bry mig som så mycket, utan jag kan bara servera allting hela tiden. Ibland kan man tänka att det vore skönt, men det vore ju inte så roligt, eller hur? Jag tror inte det är någon av er som skulle vilja fortsätta vara en bebis resten av livet. Jag tror inte det är någon av er som faktiskt vill fortsätta vara en tonåring resten av livet heller, eller? Hur många är det av er som faktiskt vill växa upp och bli vuxna människor? Fantastiskt, jag har gått på goda nyheter, det kommer ske. Det är några som inte håller med, men alltså... Jag kan säga så här, att bli äldre, det är inget negativt. Man blir bara klokare och klokare hela tiden. Man lär sig mer saker, man har mer erfarenheter. Livet med Gud blir mer och mer spännande, för man lär känna honom hela tiden. Och på samma sätt så är det så här, när du blir kristen, så har inte Gud tänkt att du bara så här, ja, nu räcker jag upp handen inom mötet och så säger jag ja till Jesus, och så går jag på förbön och så gråter jag lite grann, och sen åker jag hem från lägret eller ungdomssamlingen och så är allting som vanligt, och så kommer jag tillbaka ett år senare på samma läger och tänker att nu har jag trillat bort från Gud, så nu måste jag säga ja till Jesus igen. Och så håller du varje år på bara så här, som en upphakad grammofonskiva. Vet ni ens vad en grammofonskiva är förresten? Ni vet ju knappt vad CD, jo ni vet vad CD-skivor är. Sorry. Som en upphakad grammofonskiva som bara såhär, ja, varje år då är det ett nytt läger, eller då är det ett nytt beslut, gråta lite grann. Så vill man ju inte leva. Att det bara såhär, man går runt på samma fläck hela tiden. Det är inte vad Gud har tänkt för dig, och jag tror inte att det är vad du innerst inne vill heller. Jag tror att du vill växa och mogna som kristen. Om du har förstått vem Jesus är, så vill du, tror jag, växa och mogna som kristen. När du säger ja till Jesus, det är bara början på ett fantastiskt spännande liv. Och Bibeln säger så här, att Jesus har räddat oss och kallat oss. Så först har han gjort det här som vi behöver för att få kontakt med Gud. Han har dött för våra synder, han har uppstått igen så att vi kan få förlåtelse för våra synder, kontakt med Gud och ett evigt liv. Han har räddat oss från det Bibeln kallar för syndens konsekvenser, som är destruktivitet och död och egoism och att relationer bryts ner och såna här saker. Det räddar han oss från, för vi är skyldiga. Vi bryter mot Guds bud, vi syndar som Bibeln säger. Men Jesus dör istället för oss så vi kan bli räddade från vår synd. Det är det första. Men det är inte bara så här, det stannar där. Ja, nu är du räddad så nu kan du bara gå och vänta på att du ska dö och komma till himlen en dag och hoppas att livet blir.
hyfsat bra fram till det, som du inte dör i coronavirus eller något annat liksom, för tidigt. Utan så här är att där börjar det, och sen säger att han har räddat dig och kallat dig. Samma stund som du sa ja, Jesus, ta hand om mitt liv, samma stund så blev du kallad av Gud till en specifik uppgift. Samma stund så la Gud ner gåvor i dig, talangen som han vill använda för att du ska göra en skillnad i världen. Samma stund så såg Gud på dig och så bara, yes, jag har planerat för dig ända sedan innan du blev till i din mammas mage. Jag har planerat innan jag skapade universum, så har jag planerat Samuel Wiklund. Och när Samuel Wiklund säger ja till Jesus, då säger Gud bara så här, yes, nu ska jag börja att göra honom till allt det som jag planerar för dig. Säg amen. Bra. Mitt land är, förlåt, mitt land är. Och så är det för varenda en av oss. När du säger ja till Jesus, så blir du samma ögonblick kallad av honom till någonting. Och i den här texten vi läser så säger Jesus att mycket om att bära frukt. Vad betyder det då? Att bära frukt. Jo, det är ju just det här, de resultat som det blir av livet med Gud. Att vi faktiskt får göra skillnad i världen. Det är så spännande. Anton pratar om personer i Bibeln. Och det är så spännande att läsa vad de här personerna fick vara med om. Hur de fick vara med och faktiskt förändra hela nationer och länder. Och hur människor har fått sina liv upp och nedvända på grund av vad Gud har gjort genom olika människor. Men inte bara i Bibeln. Man kan fortsätta läsa historien. Det finns människor idag som har sagt ja till Jesus och ja till kallelsen och gott. Och som faktiskt får göra en enorm, enorm skillnad i världen. Därför att de har låtit Gud gripa tag i dem och börja använda dem. Missionärer. Folk här hemma i Sverige. Många, många andra som får vara med om det här. Och då är det ju så här. Om du ska kunna växa i ditt liv med Gud. Och lyssna nu. Och om du är less på det här vi kallar för lägerdippen. Flera av er har ju varit på läger nu. Och det är så här klassiska saker som folk pratar om. Lägerdippen. På lägret är allt bara woo! Lite så här nästan knarkat härligt liksom. Nej Jesus. Nu ska vi inte ta knark här. Nu förstår jag. Alltså det är allt. Man är uppåt. Man är lite högt. Men det är fantastiskt. Och så kommer och så känner man så här på lägret. Åh! Nu ska jag köra på med Jesus när jag kommer hem. Och så kommer han hem och så bara så kraschar det liksom. Och så kallar man det för lägerdippen. Om du vill undvika det, om du vill växa även mellan lägren, även mellan ljudsamlingarna och de träffar du är här när någon liksom pratar om dig, om Jesus på det här sättet, eller tvingar dig att läsa Bibeln som jag gjorde nu. Om du vill växa däremellan, om du vill undvika den här dipparna, om du vill ha en relation med Jesus som växer och växer och växer, då behöver du ha rötter. Du som gren behöver ha rötter. För precis som Jesus sa här, om en gren inte förblir i trädet, om en gren inte är kopplad till rötterna, så dör den, då vissnar den. Och så säger Jesus, sådana grenar samlar man ihop och bränner upp på elden. De kastar man bort. Det är så viktigt att ha rötter. För vad gör en rot? Jo, en rot gör bland annat tre saker. För det första, genom en rot får man näring. Utan rot, ingen näring. Nummer två, en rot gör att det blir stabilitet. Ett träd som inte har djupa rötter, vad händer när det börjar blåsa som 17? Jo, typ trädet välter. Det har ni sett när jag har gått ut i skogen någon gång, eller hur? Sådana här rotvälter där ett helt träd bara, och så ligger rötterna rakt upp så här. Det är för att det inte är djupa rötter. Och för att man har tagit bort träden runt omkring ofta, så att vinden har liksom fått tag i det för kraftigt. Liksom. Men om du har djupa rötter, och så blåser det,
kanske går lite så här och det känns lite svajigt hit och dit och där kom det en liten börskrasch och där kom det en liten coronavirus och där så var det en tjej som gjorde slut med mig och så hit och dit och fram och tillbaka. Men om du har djupa rötter så kraschar du inte, du står ändå kvar. Så roten gör att du får näring, den gör att du får stabilitet. Och nummer tre, vet ni vad en rot gör på vintern? För träd som är i sådana här länder som vi bor i. Nu har det ju knappt varit någon vinter i år, men lövträd, de har ju inga löv på vintern. De tappar ju löven. Löven gulnar och blir röda och så släpps de. Vad är det som händer då? Jo, när vintern börjar närma sig, då gör trädet så här. Jag suger tillbaka näringen från löven. Det är därför löven blir gula och röda. För trädet drar tillbaka näringen. Och så lagras den i rötterna. Så att under vintern, när det är kallt och jobbigt och när det är tuffa tider, då finns livet kvar där inne, även fast löven faller av. Och sen när det går igen, då kommer den tillbaka. Så det är viktigt att veta var man har sina rötter. Och det är samma sak i livet med Gud. Och nu kommer vi in på de här sakerna som Jesus pratar om här. De här tre grejerna han säger att vi ska förbli i. Och då sa han så här, vad var det första han sa att vi skulle förbli? Honom. Förbli i mig, så förblir jag i er. Så den första roten, om du vill växa som kristen, det är att förbli, att leva kontinuerligt i din relation, din personliga relation med Jesus. Och det handlar om din personliga relation med honom. Vet du, det är så lätt att vi kristna, vi har rötterna någon annanstans. Vi kanske har en rot i liksom den gemenskapen med andra kristna, våra kristna vänner, eller vi gillar lovsång, eller vi tycker om läger, och allt sånt där är ju fantastiskt. Men om vi har rötterna, så att säga, om vi är förankrade i allt det, men inte i Jesus, vad händer då när vännerna försvinner, eller när du inte kan åka för ett läger någon gång, eller sånt där? Det är så viktigt att ha i den personliga relationen med Jesus, inte någon annans relation med Jesus, utan din relation. Att du tar hand om den relationen. Att den relationen får vägleda dig. Jag har en mentor. Han heter Kenneth och han pratar väldigt mycket norrländska. Även när han ska prata engelska så pratar han norrländska typ. There is a tree over there. Typ lite så låter det. När han blev kristen, han var en sån här street fighter och en gangster typ, och vi trodde att Gud var för skitstövlar och veklingar typ. Men så mötte Jesus honom och han, och så började han följa Jesus. Och då bestämde han sig så här att jag ska be 2 timmar varje morgon. Så han klev upp 5 och så började han be från 5 till 7 varje dag innan han gjorde någonting. Till och med när han blev inkallad i militären i lumpen så fortsatte han med det där. Han klev upp i ett rum fullt av grabbar i den där våningssängen. Klev han upp, böjde knä vid sängen och så började han be högt till Gud i 2 timmar på morgonen. Efter några dagar blev de ju helt tokiga på honom, hans rumskamrater. De bara, men vi måste få sova. Så de hade bestämt sig att de skulle klå upp honom en morgon. För att han inte lyssnade på vad de sa, han fortsatte bad. Så då hade de, när han klev upp 5, hade de klivit upp innan, så omringade de honom och så sa de till honom att om du inte slutar be så skulle du få stryk. Det var bara det att de visste att han hade ju varit så här, lite fighter och sånt där innan, så han antog utmaningen. De hade inte väntat sig det från en kristen person, som en sån här töntig kristen som är på ber på morgonen. De hade inte väntat sig att han skulle anta utmaningen, så han bara, okej, vi fightas. Om ni vinner så slutar jag, om jag vinner då är ni tysta. Och de bara typ gick därifrån, det blev ingen fight, de blev så överrumplade de här. Sen bara några dagar senare kom hans kapten till honom och sa, eller någon över i rang i alla fall, att du ska få ett eget rum. Så fick han ett helt eget rum hela militärtiden. I alla fall, det kan ju låta mycket så här, men be 2 timmar varje morgon, men och det måste du absolut inte känna, åh jag måste göra så, men lyssna.
Den här personen, han har byggt en stark relation med Gud. Jag har varit med om i stunden när jag behöver vägledning. Och den här Kenneth, han har inte vetat någonting. Och jag har bett till Gud att han ska visa mig. Och så plötsligt så ringer Kenneth och bara säger så här: du, jag hade en liten upplevelse när jag var. Och så kommer det någonting som han har hört ifrån Gud. Som är precis in i den situationen som jag behöver höra. Som hjälper mig i det här vägvalet. En gemensam bekant till både mig och den här Kenneth var och hälsade på honom när han var missionär i Ryssland för många år sedan. Och då var den här killen som hette Eric, han låg och åkte bil mitt i snö och vädret, och Kenneth låg hemma och sov typ. Och så ringer Kenneth till Eric när han kör bil och så säger han så här: du, jag hade en liten upplevelse typ, jag vet inte om han sa det, men du har kört för långt, åk tillbaka och åk upp till höger typ. Så stämde det. Han visste ingenting. Han var bara ute och åkte bil och så upplevde han att Gud sa till honom: ring och säg att han åkt för långt. Åk tillbaka och åk upp liksom. Jag blir liksom lite imponerad av människor som har lagt tid på att bygga en så stark relation med Jesus att de kan prata med honom på det sättet. Det är verkligen en tvåvägskommunikation. Jag vill bara skicka med det. Även om du är ung, du kan göra stordåd tillsammans med Gud. Du kan få vara med och bli en person som är en förebild för andra. Du kan få vara med och ha en så stark relation med Jesus att andra blir avundfriska på dig. Tänk inte så här: men jag är ung, jag kan aldrig göra något sånt. Det är fel, det är djävulen som försöker intala det. Du kan ha en relation med Jesus. Du kan växa. Du kan få en stark relation med Jesus. Där du får höra hans röst. Där du får lära känna honom på ett sånt personligt intimt sätt. Okej, vad var nummer två då vi skulle förbi? Precis, det var någon som viskade här på första bänken. Förbli, om ni förblir mig och mina ord förblir er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Så här säger Jesus att den andra roten då som vi behöver ha för att växa, det är i hans ord. I Bibeln. Guds ord. Vi kanske inte förstår allting i den här boken alla gånger. Det gör inte jag heller. Även om man förstår mer och mer, desto mer man läser, desto mer man pratar med Gud medan man läser och pratar med andra om svåra saker. Men det här, tror vi kristna, är Guds ord. Det är Gud som har inspirerat människor att skriva det här. Och därför så ger det näring till oss. Det hjälper oss att växa som människor. Och då säger Jesus här: om ni förblir i mig och i mitt ord, mina ord, då ska ni kunna be om vad ni vill och ni ska få det. Wow. Be om vad ni vill. Menar verkligen det, Jesus? Läste jag fel? Behöver jag ta på mig glasögonen som jag inte har och titta en gång till? Men han säger faktiskt det. Be om vad ni vill och ni ska få det. Men då säger han så här: men vadå, jag ber ju, jag får inte. Ja, men förblir du hans ord då? Förblir du honom och hans ord? Därför att det är lite automatiskt här. Om du lever i Jesus och du lever i hans ord, då kommer du med automatik leva i enhet med hans vilja. För hans ord uppenbarar ju hans vilja. Så när du lever i enhet med hans ord, då kommer ju det du ber om att vara i linje med vad Gud vill. Och när du då ber, så kan du vara garanterad att få svar. Det finns en studie som är gjord. Vi kan lägga upp den här, ni ska få titta på skärmen några slides. Den heter Bible Engagement as the Key to Spiritual Growth. Och det är två såna här smarta personer, doktorer, alltså inte läkare utan akademiker, akademiska doktorer, som har skrivit den här studien, Arnold Cole och Pamela Caudill. Vi kan gå till nästa slide. Den här är gjord med 75 olika
församlingstillhörigheter. Det är över 400 000 människor som har varit med i den här studien. Det är det ni ser där uppe, snapshot of the 400 000 plus survey. Och över 24 olika länder, eller 24 olika länder har gjort den här studien i. Och då har man undersökt, vad är det som påverkar människors andliga mognad? Och det är väldigt, väldigt intressant. Nästa bild kommer ni att se väldigt dåligt vad det står på. Men jag har med mig den här studien här också, så att jag kan bläddra fram den där sidan. Så ska jag läsa lite vad det står här faktiskt. Det här är en studie man har gjort allmänt bara på folk. Och då heter det så här, monthly struggles among Christians who attend church monthly. Så man har frågat kristna som går till kyrkan en gång i månaden minst. Och så man frågar dem, vad har du problem med? Vad brottas du med? Vad är det liksom i ditt liv som är jobbigt? Och då stapeln som är till vänster, det är vad kvinnorna har svarat. Och stapeln till höger är vad männen har svarat. Längst upp på kvinnornas sida, så 66% av kvinnorna svarar rädsla och oro. Det är någonting som jag brottas med varje månad. Längst upp på killarnas stapel så är det att man tänker elaka tankar om andra. Negativa tankar om andra. Det är 56,4% av männen som säger att det här är någonting de faktiskt brottas med. Och sen går det vidare. Den kommer på nummer två hos kvinnorna. Sen blir det till exempel skvaller, känslan av att jag inte kan behaga Gud, ensamhet, att äta för mycket, ilska, vredesutbrott, svårt att förlåta, bitterhet, lögn, girighet och så vidare. Pornografi, 34% av männen som är, alltså går i kyrkan, säger att de brottas med pornografi någon gång i månaden eller mer. Att man känner att man är modlös, alltså man känner sig nere ofta. Och jag läser inte upp allting, men det här är liksom en lista på massa problem som folk har. Och då ser man, när folk börjar läsa Bibeln, så är det någonting som händer. Och då ser man så här, att om en person läser Bibeln en gång i veckan, så är det inget som händer. Det är ingen skillnad mellan en person som läser Bibeln en gång i veckan och en person som aldrig läser Bibeln. En person som läser Bibeln två gånger i veckan, inte heller någon skillnad. En person som läser Bibeln tre gånger i veckan, en liten skillnad, men inte stor alls. Sen händer någonting. En person som läser Bibeln fyra gånger eller mer varje vecka, då ser man jättetydliga resultat på vad som händer med de här sakerna. Så vi kan gå vidare. Ja, nu kommer allting på en gång här. Man kan till exempel se att en person som läser Bibeln fyra gånger eller mer i veckan har 62% mindre problem med alkohol, 59% mindre problem med pornografi, 59% mindre problem med sex utanför äktenskapet, 31% mindre problem med vredesutbrott, 28% mindre problem med skvaller, 28% mindre problem med lögn, att man ljuger ofta alltså, 26% mindre problem med att man försummar sin familj och 20% mindre problem med att missbruka mat. Och det här ser man direkt där, när folk läser Bibeln fyra gånger eller mer i veckan, så ser man de här resultaten. Det händer, alltså Bibeln själv säger att det finns kraft i de här orden. Och det är det här en bild på. När man låter Guds ord komma in i ens liv, man lyssnar på Guds ord och man handlar efter det, så händer en massa saker. Vi kan gå vidare till nästa bild, den är superintressant också. Känslor av bitterhet sjunker med 40%. Destruktiva tankar sjunker med 32%. Och det är alltså destruktiva tankar om både sig själv och andra. Svårt att förlåta sjunker med 31%. Känslor av ensamhet sjunker med 30%. Rädsla och oro sjunker med 14%. Känsla av andlig stagnation, alltså att man känner att det händer ingenting i mitt liv med Gud, det sjunker med 60%. Känsla av att inte behaga Gud, att inte räcka till, sjunker med 44%.
Och det här är alltså, det är en vetenskaplig studie. De har liksom inte utgått från att nu ska vi bevisa att Bibeln är sann. De har testat en massa olika saker. De har kontrollerat för olika grupper. Du kan få läsa studien, du får en länk till den sen om du inte tror mig. Så har man sett de här resultaten. När folk tar Bibeln på allvar, minst 4 gånger i veckan, så sker de här sakerna. Folk börjar må bättre och börjar leva bättre. En sista bild bara på det. Givandet i församlingen, det ökar med 416%. Att lärjunga träna andra, alltså att hjälpa andra att växa i tron, det ökar med 231%. Att man delar tron med andra, alltså att man pratar om sin tro med andra människor, ökar med 228%. Och att man ger till annat än församlingen ökar med 218%. Så man ser både att negativa saker sjunker kraftigt, och så ser man att de här positiva sakerna ökar ännu kraftigare bland de människor som läser Bibeln 4 gånger eller mer varje vecka. Jag tycker det är superintressant. Och jag vill bara säga det som en inspiration till det, en uppmuntran och en utmaning. Ta Bibeln på allvar. Tro inte bara att det är en gammal bok som någon råkar skriva ihop för några tusen år sedan. Om du tar Gud och Bibeln på allvar, så kan jag lova dig att ditt liv kommer förändras till det bättre. Du kommer mogna, du kommer växa, du kommer bli till välsignelse för andra människor. Den sista saken som Jesus säger att vi ska förbli, vad var det då? Guds kärlek. Så som Fadern har älskat mig, så har jag älskat er, bli kvar i min kärlek. Om ni håller mina bud, blir ni kvar i min kärlek, liksom jag har hållit min fars bud och är kvar i hans kärlek. Så det här är den sista och tredje roten för dig som vill växa. Bli kvar, lev i Guds kärlek. Och då är det så här att Guds kärlek, den är som ett stort hav som du kan kasta dig in i och bara simma runt i. Det tar aldrig slut. Guds kärlek är evig, Guds kärlek är oändlig. Gud älskar dig så sjukt mycket att han var beredd att dö på ett kors för att du ska få gemenskap med honom. Trots att du och jag har bara såhär, nej, fuck you Gud, nu vänder jag mot andra hållet och skiter i dig, jag går åt det här hållet. Jag tänker synda, jag bryr mig inte om vad du säger. Trots att vi alla faktiskt har gjort så. Så Gud bara, nej, jag älskar dig. Jesus är beredd att ge sitt liv. Jesus är beredd att dö för din skull, för att vinna dig tillbaka till en kärleksrelation med Gud. Så Guds kärlek tar aldrig slut. Se till att du har dina rötter i hans kärlek. Att du kan vila i att han älskar dig. Och då är det så här, Guds kärlek är inte lite så här lullig, gullig, gullig, gullig bara. Nutti, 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 nutt. Utan Gud älskar dig på riktigt. Och det innebär att Gud vill ditt bästa. Gud vill att du ska bli allt det han har tänkt för dig. Gud vill faktiskt förvandla dig. Gud vill inte att du ska leva i destruktiva vanor och sådana saker. Han vill att du ska bli allt han har tänkt. Och det är därför Jesus också säger att en gren som bär en frukt i mig, som finns i mig, den kommer Gud vara fram och ansa. Vad är ansa? Jo, då skär man bort saker som inte ska finnas där, så att grenen ska bli ännu friskare och bära ännu mer frukt. Och ibland är det så här att Gud älskar dig så mycket att han är där och skär bort någonting i ditt liv därför att det inte är bra för dig. Och så känner du bara, aj, det är lite ont där. Men det är för ditt bästa. Kan jag få ställa en fråga till er? Om du går till doktorn och så låter vi oss säga att du faktiskt har en allvarlig sjukdom. Låtsas att du har en allvarlig sjukdom nu. Och så går du till doktorn och då ska jag ställa frågan, vilken doktor skulle du vilja gå till? Du ska få tre alternativ. Okej, okay. Det här är doktor A. Doktor A, han säger så här: det är inget fel på dig, gå hem. Okej, det är doktor A. Det är inget fel på dig, du mår så bra så. Allting är fint med dig. Hej då. Det är doktor A. Doktor B,
sjukdomen. Jag tänker inte hjälpa dig, för du är dum i huvudet. Och doktor nummer 3, eller doktor C, han säger så här: hör du, du har en allvarlig sjukdom, men jag vet hur vi ska fixa det. Okej. Okay. Jag tror att alla här inne är doktor C, eller hur? Men när det gäller det kristna livet, då är vi ofta så puckade, så att vi går till doktor A istället. Så här. Ja, men han som inte tycker att det är några problem alls, jag kan bara leva precis hur jag vill. Även fast det kanske dödar mig. Om jag går hellre din sambal, klappar mig på huvudet och säger allt är fint, gulli, gulli, gulli. Kanske för att man är rädd för doktor B som man har hört i kyrkan någon gång. Men Gud är en doktor C. Gud ser på dig och så ser han rakt igenom dig och så säger han så här: okej, det finns en del saker jag vill fixa i ditt liv. Det finns en del saker som är problem i ditt liv. Det finns en del destruktiva grejer i ditt liv. Men jag vill skära bort dem. Jag vill hjälpa dig med dem om du låter mig hjälpa dig. För jag kan fixa det. Sån är Gud. Så. Att växa i tron. Att undvika lägedipparna. Att bli en person som går före. Vet ni, jag tror på er. Och det är inte egentligen för att ni är så bra, utan för att Gud är så bra så han kan göra en massa saker med er. Han kan göra er till hjältar. Han kan göra er till gudsmän och gudskvinnor. Personer som är förebilder för andra. Personer som går före och visar vägen. Personer som hjälper människor som sitter fast i psykisk ohälsa, destruktiva tankar, pornografi, vad det än är. Som hjälper de människorna att komma loss och att upptäcka Gud. Sådana människor vill Gud göra dig och mig till. Men om du vill det, så kräver det att du har dina rötter i relationen med honom. I hans ord och i hans kärlek. Jag hoppas att jag har kunnat både uppmuntra och utmana er ikväll. Att söka mer av Gud. Att inte vara nöjd med att vara en kristen bebis. Som bara, mata mig, mata mig. Utan att du faktiskt säger, nej, jag tänker faktiskt ta och växa upp lite grann. Jag tänker faktiskt ta och mogna lite grann. För det är bra för både mig och andra. Och då kanske så att du ska ta ner lite grann på YouTube-tittandet. Och ge lite mer tid till Guds ord i Bibeln. En del säger såhär, jag har inte tid att läsa Bibeln. Nej, men du tillbringar 70 timmar framför YouTube den här veckan. Och titta på katter som typ hängde sig eller något. Eller om du bara låg för konstigt. Eller på någon idol som liksom kommer vara bortglömd om 5 år eller har knarkat ner sig. Alltså, jag vill avsluta med här. Fatta beslut som en mogen människa. Vad gör du med din tid? Och så ser du till att leva i din personliga relation. Så bygg den stark. Och så att du förblir i Guds ord. Då kan du be om vad du vill och ska få det. För du är i linje med hur Gud tänker och vad Gud vill. Och hela tiden också förbli i hans kärlek. Glöm aldrig bort att han älskar dig. Nu ska jag vilja be tillsammans med er. Med vår. Och då skulle jag vilja att vi för ett litet tag bara glömmer bort något som sitter bredvid oss. Och så lundar vi gärna och fokuserar på Jesus. Och tror du inte på honom så kan du ändå försöka och tänka att ja, men Jesus, om du finns så har du gyllene läge att uppenbara för mig. Jag var på en ungdomssamling en gång i Skorped. Och då var det en kille där som inte trodde på Jesus. Och så gjorde vi så här, så satt jag bara och så upplevde han när vi bad. Hur det kom, han fick ett så här starkt ljussken som bara kom och mötte honom. Jag säger inte att det ska hända nu, men öppna dig för Jesus och så glömmer du de som sitter bredvid ett tag. Jesus, vi tackar dig för att du är här just nu. Tack för att din kärlek är oändlig. Tack för att när vi vandrar med dig behöver vi inte vara rädda för någonting. Och framförallt så behöver vi inte vara rädda för vad människor ska tycka och tänka. För vi går med dig.
universums kung och herre. Jag tackar dig för ditt ord, Bibeln, som det finns kraft i, som inte bara sagor, utan som kan vägleda oss och hjälpa oss i livet, som faktiskt innehåller kraft att förändra och förvandla. Och jag tackar dig, Jesus, för att du är den du är, att du är så fantastisk, att du är så verklig, att du lever, att du dog på korset för våra synder, att du uppstod igen och lever idag, att du vill bygga en relation med oss var och en som inte kan skakas, som inte kan blåsa bort, som inte kan liksom bytas ut mot någonting annat. Jag tackar dig, Jesus, för att du vill att vi alla i det här rummet ska ha den relationen med dig. Att vi kan höra din röst, att vi kan låta dig leda oss dagligen när vi går genom livet. Jag ber att du ska välsigna varenda i det här livet just nu. Och befaller fruktan att lämna den som sitter och brottas med fruktan och oro. Jag bara befaller fruktan och oro att lämna Jesu namn just nu. Jag bara bryter dig. Jag tror att det finns någon som sitter här och är väldigt orolig för sina föräldrar eller någon nära släkting. Och Gud vill bara visa för dig att han känner dig, han känner till situationen. Jag bara bryter fruktan över ditt liv just nu. I Jesu namn. Och jag förlöser frid över dig. Frid ifrån Jesus. En inre frid som är fantastisk. I Jesu namn. Jag ber Jesus att du ska uppenbara dig för oss just nu. Jag ber att du ska uppenbara dig för oss i din helighet och i din kärlek. Jag ber att du ska röra vid varje person här inne som faktiskt uppriktigt öppnar sitt hjärta för dig just nu. Sättet som
som vill dra oss ner i tvivel och sätta oss själva i centrum istället för det du har tänkt för oss, här. I Jesu namn så bara står jag emot det tänkesättet. Jag vill verkligen att du funderar igenom det så att det inte bara är någonting du gör nu och sen på måndag så har du glömt det.